Julia Roddar, 1-0 till Linköping. Vad säger du efter den här matchen? Ja, men det är en stor besvikelse. Det var länge sedan vi förlorade och det känns väldigt tungt faktiskt. Det är det. Vi behövde de här poängen. Så, det känns vi krigade på, men det räckte inte till idag. Det såg ju ganska länge ut som ett 0-0-match tyckte jag. Sen kommer den där, sen har ni ganska mycket boll. Ja. Och sen kommer en jättesnabb situation. Ja, det känns som att vi flyttar upp laget och har boll ganska länge. Mm. Och försöker få hål på dem. Men så blir det en kontering istället och de är mål. Så det var riktigt surt att det nästan är bara en riktigt farlig chans de får. Och så blir det mål på den. Mm. Jag antar att ni inte fick igenom matchplanen som ni hade tänkt er. Nej, vi sa väl att vi ville höja oss från i onsdags. När vi flyttade, och vi höjer oss väl, tycker jag, som lag och spela bättre fotboll, men det räcker inte riktigt till idag. Så. Jag tyckte också att Linköping spelade väldigt bra, alltså jag har inte sett dem så bra i år. De gjorde det svårt för oss, absolut. Vi vet att vi brukar ha ganska tufft mot Linköping, så det är en jämn match och de vinner den här gången, men det är jämnt. Nu är det Kungsbacka nästa. Mm. Det måste vara 3 poäng om ni ska... Ja, det måste det vara. Så det är bara för att försöka få håll på dem tidigt. Men du kom ju från en jättebra sommar tillbaka. Ja, men precis. Säg några meningar om Frankrike. Hur var det för dig? Jättehäftigt. Det är något jag kommer ihåg resten av mitt liv. Och riktigt häftigt att få gå så pass långt och ta brons. Jag kan bara säga att det var helt fantastiskt att vara där nere. Tack så mycket.